Klappa av honom där. Han var femma. Kan du gå ända? Nu. Jag klappar av honom. Han var femma. Jag kan klappa av honom och klappa av honom. Komma ner. Det är där jag sitter. Jag är lite femma. Kan du komma ner till mig? Okej. Går du halva vägen fram till skramlet? Bra, klappa om honom där. Då tar du honom och kommer hit nu. Du är ute och promenerar igen. Du vill inte hålla ända hur länge du har kopplat nu. Går du rätt fram så säger jag till när du ska vända. Kan vända där och komma tillbaka. Så vi den.